Nej, det var det inte alls det. Det var ju bra. Lappen kostar 44. Men har du någon annan då? Nej, men man har någon annan. 20 kronor till. Ja, jag har 20. Jag har pengar. Det är bra, ja. Nej, men vadå? Jag har ingen bank eller? Ja, vad har hänt här då? Den där bögen i Kilers park. Jag vet vem som gjorde det. Har du en krona? En femma. Du har det. Har du några papillotter då? Det är löjligt då. En femma. En femma. Ja, det är det. Får jag kepsen? Det är lagt på dig nu, din rödpulare! Men får jag kepsen då? Ge honom kepsen, säger han. Vad har du då? Du har lika stor rätt som vi. Vi ska hålla käften, hör du? Vart ska du? Vi kan följa dig. Och en del straffar Gud med detsamma! Heter det inte så? Nu tror ju inte vi riktigt på Gud, det är det som är hela grejen. Nej, vad tar ni på då? Mörkrets krafter och den vänstra handen så där. Jaha, är det därför ni ser så arga ut? Kanske det. Gud, jag känner igen dig. Va? Jag känner igen dig. Nu har inte vi setts för du. Ja, vad är det med dig? Sluta äckla dig. Gud, jag känner igen dig. Vilka ögon. De där kan inte ha sett mycket. Ja, men vadå? Du har inget att vara ledsen för. Se här då. Bara en gammal gubbe snart. Men jag blir flintis. Om ett par år ser jag ut som en... gammal glädlampa. Ja, jag visste väl det. Va? Vilket vackert leende. Godnatt, men det här ska jag ha. Fan vad jag mår illa alltså. Vadå, vill du spy eller? Han tafsade ju. Ja, jag vet. Jag såg det. Inom i din ostressatten är som jag är i sig själv. Du, jag kom på en sak. Ja, vadå? Jag vet vad vi har sett. Kebaben. För några veckor sedan. Du betalade min falafel. Ja, just det! Ja. En 20, va? Nej. Gud, nej. Jo, men ta den. Nej, det var ju en gåva från mig till dig ju. Är du säker? Ja, ja. Vad är klockan? 17:30. Ja, det ser jag. Men då, din kille eller? Du. Mm. Gillar du soluppgången? Ja, vem gör inte det? Åh. Då måste du följa med upp hit. Det är helt underbart. Har du varit där uppe och kollat? Nej. Ska du hänga på? Nej. Men från mig till dig. Ja, okej då. Bra, kom nu. Kom. Wow! Gud, visst är det vackert? Micke, hur kan man tro på mörkrets kraft när det finns sånt här? Ah. Aj! Vad gör du? Vad gör du? Aj! Håll käft! Sluta! Nej! Sluta! Håll käften! Sluta! Sluta! Vad gör du då? Rest upp! Rest upp! Sluta! Sluta!